Den 28 maj drar inspelningarna av Svenska toppmodell igång. Och nu står det också klart att en ny programledare intar tronen. Och det är den svenska stylisten Jonas Hallberg som kommer leda årets säsong av programmet. Serien kommer att sändas på kanal 11 i höst och 18 personer från Sverige, Norge och Danmark kommer att tävla om att bli nästa toppmodell.